När vi räknar subtraktion med stora tal är det ibland praktiskt att kunna ställa upp dem. Jag ska visa ett exempel här. 3431 minus 2173. När man ställer upp är det viktigt att man har rätt talsort under varann. Så att man har ental under varann, tiotal under varann och så vidare. Då blir det så här. Då ser vi, entalen hamnar under varann, tiotalen under varann, hundratalen och tusentalen. Sen börjar vi och då ser vi att 1 minus 3, det går inte. Då behöver vi växla ett tiotal härifrån. Så vi har ett streck här som betyder att vi har tagit ett av de här tre tiotalen. Det placerar vi här ovanför och skriver en 10 där. Då kan vi räkna ihop de här tillsammans med ettan så det blir 11. Alltså 10 plus 1. 11 minus 3. Det blir 8. Nu har vi alltså bara två tiotal kvar här. 2 minus 7. Det går inte heller. Då räcker inte tiotalen till. Då får vi låna av de här hundratalen. Då lånar vi en av dem. Och så skriver vi 10 där. För att det är 10 stycken tiotal kan man säga som vi har lånat där. Då får vi 12 minus 7 eftersom en var tagen därifrån, då har vi bara två kvar. 10 plus 2 är 12. 12 minus 7 är 5. Här hade vi tagit ett hundratal och växlat över till 10 tior och lagt där. Då har vi bara 300 tal kvar. 3 minus 1 är 2. Och här sista steget så går det faktiskt utan att vi behöver krångla på något sätt. För 3 minus 2 går ju alldeles utmärkt. Då får vi 1258 som blir svaret.